För andra gången i följd vann Erik Karlsson Monte Carlo-rallyt. Han har alltså med sin Saab än en gång skrivit motorhistoria. Vi ska be Erik själv berätta till bilderna. Vi som startade från Stockholm gav oss iväg mellan klockan 2 och 4 på natten. Det var svart med folk utanför KAK. Rallysporten har börjat dra publik. Vi var redan från början på det klara med att finnen Pauli Toivonen skulle bli en av våra värsta konkurrenter. Här ger han sig iväg med startnummer 233. Gunnar Palm och jag hade 283 och startade mot slutet i Stockholmsgruppen. Det första skedet av rallyt består av transportsträckor, det vill säga att man har relativt gott om tid förutsatt att väder och vägförhållanden inte ställer till speciella svårigheter. Till skillnad från specialsträckorna som är avstängda för all annan trafik körs transportsträckorna under normala trafikförhållanden med hänsyn till trafikbestämmelserna i det land man färdas igenom. Den Saab vi körde i årets rally var en Saab 96 med motorn trimmad så att den kunde göra drygt 150 km i timman. Det var något lägre topphastighet än den Saab som vi vann förra årets Monte Carlo rally med, men å andra sidan hade årets vagn en bättre acceleration. Och så kunde vi släppa tanken på ratt och navigation för en stund och rätta på benen under överfärden Helsingör. Eugen Böringer passade också på att andas lite havsluft. Han var ju vår värsta konkurrent förra året och vi var inställda på en hård fight med honom även den här gången. Med fast mark igen under hjulen börjar körningen genom Danmark och Tyskland. Vid detta stadium i rallyt var det fortfarande ganska god samling vid kontrollerna. Många av oss utnyttjade transportsträckorna så att vi såg medan lagkamraten körde. Ja.
Så närmar vi oss det avgörande avsnittet av rallyt. I den franska staden Chambéry sammanstrålar de olika transportsträckorna. Det är mellan Chambéry och Monte Carlo som det stora avgörande sker, och här gäller det verkligen att köra så hårt som vagnen och man själv pallar. Le 192, José Bérard, pilote du LSU, vient d'arriver. On attend José Béra avec beaucoup d'impatience. Écoute, c'est faux. Vi hade gått in för att redan under det första specialproven försöka rycka till oss en ledning. Speciellt var det Toivonen vi hade i tankarna. Vi lyckades dock slå honom på den första fartsträckan. Det hala väglaget passade mig och Saben precis. Vår svåraste medtävlare från förra året, tysken Eugen Böringer, som var favoriten även i år, kunde vi i detta skede distansera med drygt 6 minuter. Även på den andra fartsträckan kunde vi hålla undan för Toivonen. Under några följande avsnitt knappade Toivonen in på oss, och ett tag såg det verkligen kritiskt ut. Nu gällde det att ta ut det yttersta ur Saben, och just tack vare Saben hade jag möjlighet att tjäna dyrbara centimeter och sekunder. Som här till exempel. Den senare delen av specialproven gick strålande. På näst sista etappen hade vi en av rallys bästa tider. Det var naturligtvis svårt för Gunnar och mig att hålla exakt reda på hur vi låg i förhållande till Toivonen. Men när vi kom fram till Monte Carlo kunde vi konstatera att vi hade en marginal på 9,5 sekund. Förra året ledde vi med 43 sekunder före Böringer, nu var försprånget bara fjärdedelen. Yeah.
Det var lite svårt att koppla av och utnyttja vilotiden före sista dagens varvlopp på Grand Prix-banan. I varvloppet gäller ingen klassindelning utan alla krigar mot alla på lika villkor. Det körs tre varv och banan genom Monte Carlos gator är densamma som blivit klassisk genom den välkända Grand Prix-tävlingen. Jag hade hamnat i varvloppets sista hit tillsammans med bland annat Toivonen. Det gällde att under det första startvarvet skaffa sig en god position för sekundstriden. Jag fick regelbundna rapporter av Gunnar om tidsskillnaden mellan mig och Toivonen och efter första varvet ledde jag med 4 sekunder. Försprången med 4,5 sekunder per varv och totalt en marginal på 23 sekunder till godo. Det var en skön känsla. Men så återstod anstormning från press, radio och tv.